mer orolig för hur djupt det är. Blodet rinner i alla fall inte ut. Det är en bra, positiv sak. När vi hörde dig skrika aj och vi bara, men gud, vad är det som har hänt? Och lät som att du bara, nej, det är lugnt. Ja, men det är alltså, men du menar bara, det är lugnt. Alltså, ja, men fort de var inte av liksom. Jag menar, det är lugnt. Jag bara, vad fan? Jag menar, det är lugnt. Jag lever. Jag gick iväg för att bygga en hydda åt Hasse. Och jag hade med mig yxa för att kapa både pinnar och några palmblad som han skulle få som skydd. Och när jag kapade ett av palmbladen så slant yxan helt ur mitt grepp och landade i foten. Så det blev lite spännande på stranden, kan jag säga. Hur är läget? Men det är bra. Förutom att jag fick en yxa i foten. Var sitter du någonstans? Där uppe. Okay. Ja. Yes. Snyggt. Riktigt snyggt. Jag tänkte lite på det när jag tappade yxan, att det skulle vara. Raymonds skada, han verkar jättelugn. När han gjorde illa sig så blev ju jag mer rädd än vad han var. Det var liksom han som fick lugna ner mig. Alltså, så att det känns inte som att han har ont överhuvudtaget. Så jag tror inte det kommer vara något problem. Men jag hoppas att han känner att han kan säga till om det gör för ont. Tusen tack för hjälpen. Det var så lite så. Det är inte första gången jag syr eller blir huggen eller hugger mig själv eller så. Så det, nej, på riktigt, det är ingen jättebig deal. Så ska inte du ha längre. Du får inte ha den längre. Så det blev 5 stygn och that's it. 5 stygn och inget badande. Och det stör mig. För jag badar ju, jag vet inte hur många gånger om dagen. Jag får ju tävla och så. Men jag fick inte blöta foten. Nej, precis. Och just idag kanske du ska ligga stilla. Okej? Okay. Oh.